Hej och välkommen till Gun Bananas. Idag är vi på ett gammalt favoritställe kallat Venabäcken. Och vi har gjort upp lite eld här och just det här som vi sitter heter ju Musseludden. Och tack för er som inte hade släckt elden 100%, bara gjort så att det var lite glöd kvar för att det är lätt för oss att få igång elden igen. Som ni ser så är det väldigt höga flöden. Den där stenen där framme brukar vara ovan vatten i vanliga fall. Sen här framme kan man vada över utan problem när det är normala vattenflöden här. Tråkigt är det här att man, det är svårt att se invånare som lever här i vattnet. För att vattnet går så snabbt och det är lite regnigt. Och ja, men så är det. Det är ett väldigt fint ställe här. Jag rekommenderar att komma hit. Jag kan lägga kartkoordinaterna under YouTube-klippet sen. Vad skönt att vara här med den. Synd att det regnar så mycket. Vi har satt V-klabbar ovanpå bara för att det inte ska slockna på en gång. Och det funkar. Om det inte hade varit lika som med vattenflöden så hade gått här efter kanten och filmat flödena. Som ni ser här kommer det väldigt mycket vatten. Det blir väldigt lätt att jag sitter här bland vedträden och yxan, vad heter det här, sånt här väder, för att så kul är det inte att bli blöt. Men eftersom jag har den här jackan som är rätt så bra isolerad så känns inte kylan. Det är även fast det är blött ute. Här hämtar några vatten och går med det till elden. Försöker undvika röken där bara.